Då var det dags för avsnitt 22. Denna gången handlar det om Descartes och Hobbes. Descartes var en gigant och fortsatt vara det sen 500 år. Hobbes, han var en viktig spelare bland annat för politiskt skrivande. Där hans teorier där på ett sätt överspeglade Machiavelli och andra. Men den stora debatten nu och som fortsatt sen det som Veike tar upp i det avsnittet, det är naturen av mänsklig kunskap. Hobbes nämligen, han var en utpräglad materialist. Han trodde att allting går att deducera från evidenta axiom ute i världen. Och det som inte går att bevisa med vetenskapen, det finns inte, så att säga. Och han skrev då bland annat en bok som heter Leviathan. Och Leviathan är namnet på ett monster i Bibeln, i Jobs bok. Där står också Behemoth. Men som ingen kan rå sig på. Och det var så staten skulle vara. Allena rådaren och sådär. Ja. Descartes och Hobbes, de hade bland annat brevväxling kring de här frågorna. Där Descartes tyckte att Hobbes hade alldeles för enkel syn på världen med att allting ska kunna förklaras naturvetenskapligt. Och att om vi inte kan ha om vi inte kan alltså, hur funkar det när vi resonerar om saker, du och jag? Hur mäter vi det? Och det kunde inte Hobbes svara på, men inte heller Descartes uppenbarligen. Och det är ett av de här misstagen som brukar tas upp med honom, att skillnaden mellan alltså materia och sinne, det som sen kom över i primära kvaliteter, det som finns inneboende i sådana här saker till exempel, som går att mäta. Men hur den luktar eller känns för mig, hur ska du mäta det? Det är sekundära kvaliteter. Och ur de sekundära kvaliteter så kom det som kallas för qualia och som sen blev det som är forskningen om consciousness, medvetande. Och fortfarande idag så har vi väldigt svårt att förstå vad är medvetande. Intressant nog, men de började för 500 år sedan. Och det här ramlar också över i en diskussion om artificiell intelligens som Hobbes egentligen var en grundfader för. Han ville ju att man byggde apparater som gjorde mänskligt arbete och hade kognition och intelligens. Men AI i sig har ju ingen mening, ingen syfte, inga normerande värden. Och så vidare. Och de är inte medvetna om sin egen kognition. Så det finns en lång rad aspekter på AI som kommer diskuteras under många, många år framöver såklart. Och det är egentligen detta det kokar ner på igen. Så att, sanningen är att sinne och materia ständigt interagerar mellan varandra. För att vi kan ta upp till exempel ett glas vatten, hälla det i munnen eller saft och känna smaken. Men redan där så interagerar den fysiska upplevelsen av att dricka saften och att smaka den. Men hur det sker, det är fortfarande en mystik. Och det intressanta är ju att trots sin storhet så kunde Descartes inte riktigt förklara det här. Kopplingen mellan de två världarna. Och Veveika, han går bak till att, men vad är det vi saknar ifall vi går Hobbes väg? Liksom förutom förklaringen av interaktionen mellan sinne och materia. Det är att vi tappar den proceduriska kunskapen. Hur vi gör saker. Perspektivtagande kunskap. Hur någonting upplevs av någon annan. Det här är nu vi inne på helt andra kvaliteter, men som bygger en kultur liksom. Och participatorisk kunskap, att veta någonting som är en del av någonting större som vi bygger tillsammans med andra. Och den här väldigt instabila grammatiken som Descartes och Hobbes ägnade sig åt och en svajande grund att stå på för många. Kyrkan spelade en jätteviktig roll i att ge oss de här sakerna innan. Men de försvann ju ungefär, deras alltså sätt,
att hjälpa människor försvann kring den här tidseran. Då skulle det ersättas av vetenskapen. Och sen har dess har vi fortsatt att försöka ge de här proceduriska perspektivtagen och participatoriska kunskaperna, men har ju gjort det genom statsbyggande och krig och skit och förstört väldigt mycket. Så att framöver får vi väl kolla hur kan vi ägna oss åt meningsbyggande utan att rasera det vi har byggt upp. Så svåra tankar, men som egentligen är kärnan till vad, hur vet vi att vi vet någonting eller finns. Ta-da!